Tycker att jag har sjungit så mycket så jag tänker avsluta en låt som inte har någon text och den kommer inte få någon text. Den ska vara instrumental. Den heter Rummare psalm. Och den är Lugnet kallar jag för också. Vi ska avsluta med den. Tack för att ni kom hit. Det gick ju hela vägen igenom. Jag är väldigt glad för det.